Tjena YouTube World! Sites här igen, the number one Ginger Gamer, och välkomna! Ska ni tillbaka till South Park, The Stick of Truth! Hoppas ni har en awesome dag! Det är onsdag och vi är lite mer South Park. Oj, vart lite igen, hoppsan. Så. Men sist vi körde så dödade vi massa bebisar, som är bebisar här inne. En jättebebis som dödade, jag kan gå in och kika på han. Här ser han i dörren där. Jag kan gå in och kika på den här stora bebisen. Alltså, det var jättesvårt att dö den här stora bebisen. Han var typ helt jävla omöjlig. Jag typ dog 1000 gånger. Riktigt svår bossa var det. Bra jobbat. Det ska vara svårt. Spelet ska vara svårt. Men jag ser något något grej där uppe. Sluta tyst med det. Ha! Kolla in där. Är man kung eller är man? Oh yes, tjena det. Jaha. Det var bara det. Men vi ska dröm till vad heter han? Kyle. Och få tillbaka våran Stick of Truth. Så so let's go. Oh jävlar. Zombisar, spring. Eller nazist zombisar. Det är banan som jag skulle hitta, men jag hittar dem aldrig. Eftersom jag är lite retard. Ha! Ha! Sorry. Här bor Kyle. Jag tror vi ska hit. Jag kollade på questen innan vi körde, så vi ska förmodligen hit. Jag hoppas det i alla fall. Jag hoppas alla ljud och sånt där är awesome. Därför jag har typ frågat om datorn nyss, så jag vet. Jag tror inte jag fixar alla inställningar, men jag vet inte. Jag hoppas jag har gjort det i alla fall. Tjena! Greetings, new kid. Please consider our Elden Kingdom your home. Halka, you still got more friends to make. Good luck. All is lost. My contacts, my maps, my friends list. All taken from me by the She-Ogre. Whoa. She has no soul. You will help me battle the She-Ogre and reclaim my iPhone? Perhaps you are one to be trusted. Very well. Let us end this. The She-Org. Vart är den då? Där. Men jag vill göra main questen. Här står det. Make as many friends as you can in South Park. Åh, det är så här massa side quests nu tror jag. Okej. Okay. Så vi ska... Go to stands, okay. Did you get the girls to agree? Speak with one of the kings. Oj, okay. You still got more friends to make. Good luck. Okay, go to Cartman. Don't talk to me, talk to Cal. He's your BFF, remember? You need Mrs. Commander Douchebag? Okay, då gör vi side quests då. Inte man pig. Han är fortfarande hide and seek. Vi gör den här questen. Vi drar till Stan och fixar det. Så ska vi se här. Ni vet gärna ge videon tumme upp om ni tycker det är awesome att kolla på det här. Såklart så vet du, jag spolar fram oftast när det går segt och sånt där skit. Om jag är lite efter så brukar jag göra det. Eller jag börjar gjort det nu. Därför jag tänker, varför ska ni inte sitta och kolla när jag typ går runt och letar efter saker? Fel håll, Nika. Det här var lite random noobit. Guitar Hero, yeah. Men hallå, vad fan? Alltså jag är efter. Jag går förbi huset hela tiden. Är det här han bor? Ja, här bor han, tror jag. Ingen aning. Ja. Nej. Ha, stäng då TV:n. Ja, vi är inne rätt nu, tror jag. Eller? Ah, vi är rätt. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Nothing can prepare you for this battle. If I die, tell the guys I fought bravely. Let's go. Take this. Oh, Stan's room. So, this is my room. Nice room. Här tar jag några saker. Haha. Oh, nice docka. Så se hur han... I'm never coming out. Det är han. Har du sett att sitter en kändis sitter fast, eller sitter fast? Han sitter inte fast, han vägrar gå ut från, vet du, från hans garderob. Det var skill. Det är bara att öppa allting. Oh yeah, underpants. Det är nice. This is our bathroom. My dad set a world record in that toilet. Nice. World record. Oh, hans syster. Demon. Shit.
Ska vi möta henne nu? Hon mensar med ni alltså. Undra, vad tål hon inte då? Immun mot stun, okej. Okay. Kör vi inga... Jag är tyst med det. Jag håller på att tänka... 19 000 HP! Driver du med mig eller? Wow! 19 000 fucking HP! Och där kommer det säkert ta ett tag. Kom igen nu, ta ner här. Defense down, det är bra. Abilities, så tar vi... Den där gör man den då. Left click, okej. Okay. Och det är den här då. Nej, alltså cool. Oh yes. Nu bara att blocka här nu då. Hjälp. Så se om vi hittar någon bra spel här. Nej, ingen stinkbomb. Vi tar en vanlig attack här bara. Bra, de burna lite. Det är nice. Det är nice. Målbrottet, som vanligt. Vi tar lite elixir här så vi blir lite power up. Här. Ja, tycker jag med. Jävligt nice. Vi tar vi en där och sen... left click and right click, okej? Okay? Oh, det var nice. Riktigt det var nice. The red death. Wow, sluta slå mig! Åh, hjälp! Jag hänger inte med! Revive, fort som fan. Helvete, den här var ju jävligt nice. Alltså. Varför har inte vi henne på våran sida liksom? Hon är OP. Vi har snart blör igen. Backstab. Åh, 1700, nice. Åh, hjälp! Heal your ass. Yeah. OP. Jag tycker vi byter gubbe och jag är tröttna på den gubben. Ta Cartman. Yes. What's up Cartman? Om du kommer fram någon gång. Tjenare mannen. Nu tar vi och gör... Den här inte fattar men. Så vi kollar. Vi kör den där skitsamma. Jaha, nu fattar jag. Man ska spamma de där knapparna sen typ. Åh, nice. Jag blockade som ramlade bak och började grina. Jag har fått testa den här även. Jag har inte testat. En binda. Och just den här då. V. Yeah! Åh, jävla mycket damage nu det. OP Cartman. Go, go! Och jag bara... Ha! Du börjar blöva. Nu blöder. Du gillar blöder. Dread of death. Nej! Men blocka ju! Jag trycker på blocka! Jag trycker på blocka. Vi healar upp han så inte blir... Om Cartman dör, han kan ju dö liksom. Och då är det kört. Han är en jävla wizard, han har ingen hopp alls typ. Vi tar den där då. Alltså, bästa spelleffekten bara. Bara, flame, eller säger jag. Eldkastare, eller vad säger man? Ja, han dog. Vi tog henne! Nice! Super duper. Turd! Så, vi klarade uppdraget. Awesome. Skitbra. Stan är våran kompis. Okej, nu gör vi ett till uppdrag. Vi drar quest. Jimmy hade den. Talk to Rachel at the local farm. Det är väl här uppe det. Ja, där. Då drar vi dit. Mm, jag vet. Vi måste... Det är låst.
Hur fan ska jag kunna göra då, då? Slå den här kon. Vad är det här då? Ett barn! Ha! 4 av 6. Awesome. Ska vi gå upp dit då? Kommer jag inte dö de här krypen nu eller? Ah! Sluta slå på mig. Use dragon. Nej, fel. Haha. Undrar vad som är här uppe. Alla var här uppe. Wow. Vart är jag? Kan jag dra till Kanada? Ooh. Här har jag aldrig varit. Fan vad coolt ställe. Haven't we been here before? Ah! Hjälp, zombies här! Eller monster menar jag. Vart är jag någonstans? Vad fan är jag? Vad fan? Nu är jag igen, vad fan? What? Jag måste ha nyckeln in dit, annars kommer jag inte kunna göra questet. Vi går upp hit, sen skiter vi han där, sticker ifrån, spring! Så drar vi upp hit. Men va? Vad fan är jag? Tjena! This is as far as you go, buddy. Ahead of you lies the great kingdom of Canada. It is accessible only to the most noble and valiant of people. Oh no you don't. I can see that you are not Canadian. And there's only one way a non-Canadian can ever hope to enter the gates of our country. You must go back to your land and return here with a passport. Haven't we been here before? Nej då, vänta. Spring! Tyst bara. Jävel. Men vi skiter i farmen. Då drar vi till affären och fixar lite saker. Kan jag springa fortare så? För så behöver vi nyckeln. Var det Jimmy då? Fan han. Nej, det var en stege där. Vänta. Ser ni stegen där? Där kanske jag kan gå in. Ja! Ja! Jag hittar det. Jag hittar det. Tror jag i alla fall. Hoppas det. What? Jaha, det var man-pig-grejen. Okej. Okay. Då var det inte den jag tänkte på. Gå in i ladan. Men det är en man-pig-grej kvar nu. Så vi kanske skulle kunna göra klart den. Vi gör det. Jag tror det är en kvar i alla fall. Jag ska kolla. Magic song. Där, man-bear-pig. Här vill... Ja, det är en kvar. Nu är vi Kenny där. Vad är det här för ställe då? Bort. Vad är detta för ställe? Är det samma ställe igen eller vadå? Jag fattar. Allting ser likadant ut. Jag fattar ingenting. Men va? Alltså va? Åh shit. Vad fan var det där? Nej, vi sticker till hit bort och ja, man pig bear skiten. Timmy! Kom igen Timmy! Visa att du är man och inte en pussy. Vi ska förmodligen dra upp dit på något sätt. Oh, vad är det för kista bakom? Den, hör jag kanske öppnade den förut. I don't know. Yes, jag har gjort. Men jag tror vi ska försöka komma upp dit. Jaha. Det är också så samma ställe liksom. Tror jag. Ja, och inte dit igen. Nej. Vi ska försöka ta oss upp dit. Hur då? Är det någon... Hur tar vi upp oss dit då? Vi drar in hit och kollar. Det måste finnas något ställe man kan komma upp där. Någon steg, fan inte jag. Jag kanske har missat någonting. Nej. Oh, vad är det här för något? Ja. Saitos kan det här, han. Värt att få den där nu. Så, nu är vi klar med questet. Ska se vad vi får av han då. Vi får säkert något vapen, jag vet inte. Det här var en av de första questerna jag fick på spelet.
Jag har inte haft tid att göra typ. Eller tid och tid. Jag har haft tid men jag inte orkar gjort det bara. Jag vill göra main questarna först. Och nu har vi typ inga main questar, så nu ska vi bara gå runt och chilla. Vi kanske ska ta den här teleporten. Eller travel. Nu ska vi... Vart var han? Han var väl där va? Så drar vi dit. Yeah. Yes, där är han. Nej. Kolla de äter. Åh, de har döda dem. Jag kommer. Åh, vad är det där? Hur får jag de där sakerna? Skitsamma. Could swear I heard a voice coming up from the Good sewer. Good job, Junior Algorian. With all the sensors in place, I can get a reading on my... I knew it! These are definitely hot manbear pig readings. Come with me. I must put this data in the data manbear pig base. Alltså... Vad ska jag nu någonstans då? Ja, jag ska dit bort. Såklart. Och de här jävla penisarna är här och... Nej! Så sparkar de mig! Så han hejlar så börjar gå på de här biten. Okej, vad tål inte de här då? Week of Hole. Ooh. Butters! Tyst med det. Vi byter sen, jag ska bara döda de här jävla noobsen. Oj, den är ju värdelös. Jag måste byta, den är helt värdelös. Butters, kom hit, baby. Ah! Hjälp! Han spammar ju. Ja, kom ihåg, efter den matchen måste jag byta spel. Nej, värdelös han. Ta den här jäveln, jag one-shot den. What? Jag slog skit ingenting på han. Men jag började slå till henne. What? Vad händer? Ja, jag är defense down. Oh my god, då tänkte jag inte på det för. Kör. Så. Så tar vi den här spellen igen och gör på han. Nu måste jag göra mycket damage tycker jag. Ja, så är det. Visst att det var det där. Och nu, bara ska du göra din... Nej, du har inte din attack alltså. Då gör vi den här då. Jo, YOLO. Professor Chaos. What's up, Nazi zombie? Vad ska du göra nu då? Blundar. Bam! Nej, så får vi kill. Vad tråkigt. Alltså, den är jävligt bra när man möter en boss. Jävligt bra är den. Nej, den är gross. Den är weak, va? Ja, vi kör den då. Vad har hänt med Badros? Han kan inte göra några superspells. Men... Varför? Vi dör den. Die, you little... Åh, oh, vad lite hoppan hade. Nice, slapp vi de där. Kan lova då. Sluta nu. Så. Stövlar, ja vad kul. Tror att vi ska in hit kanske? Nej, det tror jag inte. Vi ska förmodligen in hit. Alltså någonstans. Här inne har varit det. Fast jag hittade inte på vad man skulle göra. Tillbaka. Okej, det var inte här. Oj. Bum, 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 bum. Här inne också varit det. Jaha, här är det. This is very interesting. The sensors have picked up Manbear Pig underneath the ground of South Park. If you know anywhere you can get underground, go there at once and run this defibrillator. Jaha, en ny quest.
Oh, fick en sån ny man per pig grej. Skitsamma. Men jag tänkte avsluta avsnitt därifrån. Jag hoppas att ni verkligen gillade videon. Glöm inte att likea, kommentera och prenumerera på min YouTube-kanal för lite mer awesomeness South Park avsnitt. Så hörs vi väl när vi ses i nästa video. Hejdå! Mm.